Bra dag. Ja, det är skönt. Fantastiskt skönt med 3 poäng. Aldrig kul att släppa in 2 mål, men 3 poäng är viktigast idag. Känns som att det kanske kan bli en match som du kommer minnas ändå, även om du släpper in 2. Jo, men så är det. Jag trivs väl att spela mot Bayern. Jag hade en ganska bra match mot dem sist också. Ja, svenskan så att säga. Nej, det känns bra. Jag skojade lite med Norden och sa att det är så lätt att stänga matchen när man spelar Öskar. Ja, det blir alltid onödigt spännande. Nej, men som sagt, det är 3 poäng som är det viktigaste. Mm. När Kennedy kliver fram, vad tänker du? Är det bara bestämmer sig för att ta det? Ja, jag försökte väl inte blotta mig för mycket. Så att han skulle lägga den i andra. Mm. Ja, som sagt, jag hade bestämt mig redan innan. Mm. Men ja, nej, det var skönt när man går rätt. Det är svårt att inte prata om sista kvarten. Det händer ganska mycket. Det är mycket inlägg och Israelsson har ju något ganska vasst läge där i slutet. Ja, och vad heter han? Johan Persson har också något ribbskott där som han faktiskt är på. Du är på där? Har du fått säga det till media eller? Ja, till en. Till en. Vad säger du annars om inledningen? Vi har 15 poäng nu på, vad är det, 8 matcher? Jag vet inte. Det är för 15 poäng. Ja, det är jätteskönt att ha 15 poäng. Men som sagt, man som målvakt och defensiv spelare så vill man ju ha så många eller så få mål insläppta. Jag tycker vi släpper in alldeles för mycket mål, men just de lägena de är mål på idag tycker inte jag är väl förtjänt att bli mål. Man har bättre lägen att göra mål på. Så att, ja, nej, det är oturliga studsar och de får med studs och lite här och var. Man har gnuggat mycket på detaljer i försvarsspelet i veckan, eller är det där som har varit fokus? Ja, men det är såklart det har varit det, och vi jobbar ju steg för steg med små detaljer. Man hinner inte jobba med alltihop som man snackar om på en match innan man inte gör det på en vecka. Så, man får ta det viktigaste först, och som sagt, jag vet inte hur man ska försvara mot de målen vi släpper in. Så. Mm. Det är marginaler, de lyckades vi jobba oss till i andra halvlek. Mm. Lätta steg efter matchen mot Västra Strå? Ja, det var ganska pinsamt att springa. Alla tittar på mig, det var lite konstigt. Det här måste vara en av dina, alltså, om du summerar matcherna i karriären. Ja, det är såklart att det är... Ja, det är såklart att det är grym. Två, liksom. Ja, men det är såklart att det är en grym match, det är såklart. Mm. Spanish, nej. Släpp kylskåpet där. Ja, stort gränsligt, tack. Tack.